Guldrekonan har gjort det, så har han inte ens, han har inte hårdheten till att göra det, så det brukar ta några starter för dem att verkligen komma in och gärna lite snällare upplägg då. Peter Salmela vid bankanten, make the mark med härligt intryck över mål senast. Vad tänker man idag då, Åke? Ja, Petter, nu är det 45 sekunder kvar till start. Hur tycker du att det känns inför? Ja, för mig så är det inte så bra att pulsen stiger och man börjar må lite små illa, men hästen ser fin ut. Har det sett ut som du har tänkt, eller har det gick med fin fart i mål senast? Ja, absolut, och hela dagen har varit möjligtvis lite mer laddad, men det är bara att formen det är. Men det är bara lite bättre, men hoppas han bara sköter sig, att hästen har gjort så otroligt fint hos oss, att man är bara nöjd varje dag och har fortsatt den. Då kör vi om 12 sekunder. Ja, man tror det. Och din puls är? Ja, min puls är väldigt hög nu. Tack så mycket. Petter Salmela som har make the mark till start. Ja, Öms största lopp. Det är dags för nu. 150 000 till vinnaren. Det är många storheter som har vunnit det här loppet genom åren. Nu ska vi få ytterligare någon och vi lämnar över till Mattias. Varsågod. Tack för det. Det brukar vara en fartfylld tillställning. Man har ju vunnit på 10 tid vid ett par tillfällen. Är det väl trots att det handlar om full distans i det här storloppet på Gotlandslöpningen. Det är största. Vi har dåligt för 2 Maverick Dream redan innan bilen släpper fältet. Då ska vi se dem mellan 3 Zakaria Bar och 4 Jaguar Dream. Jaguar Dream betydligt snabbare och Monark Newman är ännu snabbare. 8 Dragster finns där ute också. 7 Monark Newman är det som bombar till täten. Och då kommer vi till ett intressant skede. Det blev inte så spännande. 8 Dragster fortsätter fram till täten. Han hade inga tankar att svara där, Fredrik Persson. Då finns 4 Jaguar Dream som 3 där bakom nummer 3 Zakaria Bar. Lite oväntad utveckling. Vad säger ni? Ja, Dragster, han är flyfotad, det vet vi. Men att Monark Newman skulle ta sig förbi Jaguar Dream, det var rätt så oväntat. Första 500 meter efter 1.09, det är väl ett normalt tempo för klassen får man nästan säga. Då går de ut i andra spår såklart, båda favoriterna. 3 Zakaria Bar, 4 Jaguar Dream, när de fyller på bakifrån. Som 3 på innerspår finns nummer 1, Sheriffen. I tredje par utvändigt 10 Nadal Broline, 9 Make the Mark kvar på innerspår. Jag såg inte om han blev kvar där, de valde det upplägget. Såg du det, Daniel eller Leon? Ja, nummer 2, Maybrick Green, den opererade ju från start och då dök Ulf Olsson ner i rygg på Sheriffen för att undvika den ryggen och då täckte ju Björn Goop till per omgående, så att det blev positionsbekymmer då för Make the Mark. Och han sitter fortsatt fast. Vi får se, det blir nog lucka här i ett ganska ojämnt fält. De 3 inspelade hästarna tappar kontakten just nu. 8 Dragster har fått 3 Zakaria Bar på utsidan. Första varvet gick på 1.12,2. Vi har ett spännande slutvarv framför oss. Det är bara 7-800 meter kvar. 8 Dragster, 3 Zakaria Bar. 4 Jaguar Dream finns där bakom i andra par utvändigt. 10 Nadal Broline följer i Make the Mark på väg att ansluta. Rygg på ledaren finns också nummer 7 Monark Newman. Fördel vem är det ledaren rent av? Ja, det ser väldigt bra ut för ledaren. Zakaria Bar ser bra ut också fortsatt. 8 Dragster. Där rycker Roger Malmqvist extraväxlarna. 3 Zakaria Bar ser urstark ut på utsidan. 4 Jaguar Dream försöker. Tussarna ur öronen på honom. Han försöker gå i närkamp med Zakaria Bar. Vad kan 10 Nadal Broline? Trivs han bättre med att anfalla bakifrån idag än vad som var fallet senast när han gick i täten? 3 Zakaria Bar, 4 Jaguar Dream, 3 Zakaria Bar. Här kommer 10 Nadal Broline ut i banan. 3 Zakaria Bar, ska det bli dubbel Gotchador då? Det blir så, han vinner med båda sina. Zakaria Bar vinner Gotlandslöpningen för Mika Fors. Ja, han gör ju det, den här hästen som liksom dök upp som en stormvind där i Copenhagen Cup och presenterade sig på allvar. Ja, definitivt. Han fick ju igår ett så bra repa ut i spåren där också. Han har inte haft någon tur med spårlottningarna så här långt, förutom idag då, när han äntligen fick ett bra spår. Han vinner ju loppet, men måste ju naturligtvis plussa på Make the Marks insats också, som hade trafikstrul mest hela loppet, men han gick nog fortast över upploppet. Det var slalom. Det var slalom. Segertiden den preliminära 1.10,7 på Zakaria Bar som var 2 i Copenhagen Cup, var med i elitsprinten på Solvallas elitloppshelg och så upp i Boden senast i Norrbotten stora pris, och nu vinner han på Gotland. Han blir berest den här. Ja, verkligen.
Själva loppet som det gestaltade sig då, ni fick ju frågan om Mattias Anderberg, där var det förvånande att Monark Newman tog sig förbi och Dragster tog täten. Alltså det var väl Dragsters chans kanske att ta täten också. Hade Jaguar Rune fått en pangstart, då blir det ju väldigt svårt för de där två som hade de yttre spåren att ta sig. Kan du hålla lite koll på Mate & Mork här också? Ja, men här får han ju galopperande två Maybrick i driv i knä. Ulf Olsson dyker ner då för att skapa plats, men då är ju Björn Goop dyker ner i andra spår, och sen var väl Ulf inte riktigt framme uppe i ryggen på Björn, och då blev det ytterligare en konkurrent då i 6 och Tidiga Fri som dök ner, och ja, då tyckte väl Ulf att han lika gärna kunde fortsätta en bit på innerspår. Det var nästan så att Tony Gottfriedsson var på väg ut där med sheriffen också, samtidigt som Tidiga Fri gick ner då, och ja, det var ju mycket trafikström för Make the Mark, men jag tror att Petter Stenberg är väldigt nöjd med hur han såg ut över mål. Zacharia Bar, som nu på allvar har